Tjena och välkomna till Gaminggrannar. Dave här och Ecken bakom kameran. Ecken. Ibland händer det saker som känns nästan overkligt att de händer. Ödet kallas det. Ödet, ja det är nog ödet. Och vi har varit med om en liten sån grej. Jag är lite chock fortfarande. Sakerna har kommit hem här. Och ska vi berätta liksom? Men vi får börja från början. Ja, vi börjar från början. Jag ska försöka få med det så bra detaljerat jag kan. Det var bostadsloppis här i Lillån i, vad blir det, våras? Ja, snart ett år sedan. Ja, Men, ja det blir länge sedan. Ja. 3/4 år sedan. Mm. Typ. Det var loppis här i Lillån. Vi stod och ställde lite ute på våran altan och jag passade på att cykla runt lite och kolla lite vad som finns i området. Och då frågar jag alltid lite så här, har ni något tv-spel? Ja, men det är du som jagar tv-spel. Jag känner igen mig, de vet att jag gillar tv-spel. Så jag kommer till ställe, frågar, har ni något tv-spel här? Nej. Och då är det en äldre man som står lite längst, typ 5-10 meter bort från mig. Ja, frågar efter tv-spel. Jag har lite tv-spel. Och då tänker man ibland, du vet, så här, att folk så här ska driva eller skoja lite med han. Jaha, men då frågar jag, vad har du för någonting då? Ja, men jag har lite så här reklammaterial och sånt där. Jag jobbar med sånt här för många år sedan. Jag bara, För de som känner mig vet att jag älskar reklamskyltar, butiksinredning, allt som har med Nintendo att göra, som har varit i leksaksbutiker, i videouthyrningsbutiker med mera. Och då visade det sig att den här personen som heter Ingmar var typ, vad säger man, vd eller i alla fall ansvarig på Henniks Expo. Och ni som känner till dem, det är alltså de som gjorde mycket av Nintendo-reklamen. Bland annat det här som jättemånga känner igen, den här Svarta berg-serien. Och kollar man noga här så, det här är faktiskt en broschyr jag hade sedan innan. Så ser man också här, det heter ju Henniks Expo Örebro. Och vi bor ju i Örebro och är ju härifrån. Så att han var alltså då ansvarig och jobbade på Henniks Expo. Vilket är helt, oddsen bara på att han överhörde mig och så här orkade ändå ta en dialog med mig. Och jag kände direkt på något sätt, vi klickade, men gud, jag var ju så här, får man komma hem och kolla, det vore ju superkul, det är ju otroligt, du har ju jobbat här liksom. Och han bodde ju väldigt nära oss också, vilket är helt sjukt. Så att samma dag var det väl, åkte du och jag hem till honom och hans fru och fick se allt han hade. För han sa ju då till mig att han hade sparat ganska mycket. Inte allt, men en del saker. Så jag vart ju lite eld och lågor. Vi kom hem dit. Ska vi bara ge en liten teaser på vad vi ska kolla på snart här. Så det är hela, allt det här landar. Vi ska snart förklara lite mer vad allting är. Och när vi var där då så vart jag såklart exalterad. Och tänkte det här är ju otroliga grejer, Emily. Skulle vi... Det är liksom, jag kände det är för bra för att vara sant att man ska kunna få tag på det här. Så jag ville liksom inte pusha eller stressa han. Och grejen var att han skulle flytta också. Han var väl nästan mitt i en flytt, kan man väl säga, Emily. Ja. De skulle börja packa och... Så oddsen att han bor i samma område som vi gör. Ja. Men vi har aldrig vetat om varandra. Nej. Men sen precis en månad typ innan han ska flytta så lyckas han överhöra att du säger har någon tv-spel, har du tv-spel till en annan person. Så det är ju också lite så här sjukt. Så han ville liksom, jag fick lite känslan av att han ville göra sig av med det på något sätt, men han visste inte hur. Jag ville absolut inte stressa eller rusha han, och han hade koll på att det här är, vad ska man säga, unika grejer som någon som är intresserad vill ha. Så att vi var ju där, träffades och han sa väl med, men vi kan höras. Jag flyttar och gör ordning allting, så hörs vi kring hösten. Jag ville liksom inte pusha eller ligga på. Hade nästan släppt liksom att det försvinner, det åker iväg någonstans, hoppningsvis ett bra hem. Men så hörde han ju av sig här för några veckor sedan. Och mer eller mindre erbjöd mig att få köpa det här helt enkelt. Så att jag gjorde det. Och jag kan knappt tro att det är sant. Jag har ju väldigt mycket här i Dave. Och jag ser ju här, vi har ju ljusskyltar och allt möjligt från Henniks Expo. Så grejen är så här, Emily. Upplägget är så här, jag tänker så här. Vi kollar på allting relativt enkelt och snabbt här. Vi ska försöka att inte grotta in oss i så mycket. Men det bästa av allt är, Ingmar har en minne som en, säger man guldfisk? Nej, det är tvärtom. Som en häst. Det blir som en häst. Han minns jättebra. Han har så mycket intressanta, roliga historier och anekdoter kopplat till all den här reklamen. Hur de tänkte, hur allting kom till. Det finns ju också en hel uppsjö av fotografier här. Ja, det har vi inte sagt ens. Vi har hur mycket skisser och fotografier och allt möjligt som ligger här. Spola inte videon, utan kolla i lugn och ro snart, så ska ni få se väldigt mycket coola grejer. Och grejerna, vi gör den här videon nu. Sen om bara någon vecka förhoppningsvis kommer Ingmar komma hem hit till oss. Då dukar du och jag upp allting lite snyggt, Emily. Så sätter vi på räck på filmkameran och bara filmar loss och ser
Han får berätta om Han får allting. berätta loss allting. Så För han gör har vi- ju en historia kring varenda objekt så att säga. och blir det- Bara liksom hur den här Svarta bergsserien skapades och Ja. hur han kom i kontakt med Bergsala. Alltså det Ja. finns så mycket häftiga historier Jättemycket kring det här coolt. som inte har nått. Ja. Och den videon får bli i sådana fall 5 timmar lång. Nej, inte 5, men 2 eller 3 timmar lång. Den får bli så lång den blir. Och det roliga är att Ingmar själv står ju där. Mitt i. Jag tittar om jag håller stilla här. Skinnpajsaren där. Så att det är ascoolt. Ja, men ska vi köra igång och kolla på allting? Yes. Då kör vi. Ja, så Henriks Expo hjälpte då Bergsala med att ta fram reklam här i Sverige och även i stora delar av Europa. Och jag förstod... Och butiksinredning. Ja, på butiksinredning. framförallt. Så jag förstod rätt på Ingmar var att han var och hade en utställning med tv-märket Philips på en mässa. Och då kom Bergsala folk fram till honom. Vad sa Och det var han? inte vilka som helst. Nej, det det var var väl Jens Jarre och och Ove Precis, Bergsten. Jarre och Ove kom fram då till Ingmar och din monter är så snygg här, Philips monter, så vill du göra någonting med Nintendo? Och då tog de fram lite prototyper och förslag och sen ledde det ju till all reklam vi känner till. Den här väskan var bland det första vi såg när vi var hemma hos Ingmar. Det är någon de har haft då när de åkt på mässor och det är Gameboy-loggan på en väska. Att dra in med den mässor Ja, var det här ska ju bli min... din resväska Min liksom. Fast det här har man ju värdefullt när man kommer så här. Ja, då är det fina grejer alltså. Ja, den är ju så cool. Frågan är vart vi ska ha den på Då snyggaste är det bara sättet. PSA 10 Pokémon-kort i. Ja! Precis. Alltså, det här var bland det första vi såg där, Emelie. Det här är ju så cool. Kan jag ställa den här eller? Mm. Kolla här alltså. Då har alltså Ingmar sparat här. Mycket, vad ska man säga? Och mycket av det här förstår jag har aldrig sett mycket av det här. Det här är Ingmar Original Edition. Classified information. Det är Nintendo 64 ställd på månaden. Precis, den här känner ju säkert många till. Fanns på Men det här är ju alltså hans actual blädderperm. Ja, så att det säga. har jag Han, haft för reklam för Nintendo 64. Luigi-stället där, Game Boy Color. Nu blir det lite snabbt här bara, vi bara kikar. Den där är ju cool också. Ja, vi bara Gameboy-kameran när den kom, där känner man igen det där stället. Ja, det är så. Det här måste vi kolla på med Ingmar då, så får han berätta mer här. Men det är även såna här lite priser för vad ett demoställ kostar. 5500. Och en N64-vägg kostar 2000. Det här är ju ascoolt liksom. Lite dyrare priser idag på det här då? Ja, det är ju det. Och lite från något annat märke där. Jag tror det. Ja, men här kommer den där också. Där, kolla Pokémon-stället. Det är Ingmar här också. Ja, det är så coolt. OMG. Och den också. Den där tror jag Cortex har. Och där är det snygga skåpet. Ja, det är skåpet. Det hade vi med i min häfte där också. Och de här känner man igen. Ja, de har jag alltid väl haft. Nintendo-ställen. Precis. Uthyrningsspel där då. Och där nu kommer svarta serien. Ja. Här är disken. Vi har ju fått lite av de här delarna också. Otroligt. Så att, vi ska ju se lite närmare på dem. Och där har vi ännu mer. Ja, jag bara kör nu lite snabbt. Här har ni alla delar på den. N64. Ja, så tar det nog lite. Här är lite mer priser och lite mer ställ. Kolla bara den bilden från en butik här också. Ja, det är så coolt. Och den här är så fin. Jag har aldrig sett förut. Den här ser lite handritad ut men ändå datagjord liksom. Ja, den här fick vi se bara den första. Det var ju så kul när han gick igenom och berättade om den här. Så den ställer vi lite så. För det roliga, du har ju haft en sån här folder. Ja, den är den bakom dig. Precis, den här. För det var någon som tipsade dig, jag tror det var Gabriel som tipsade mig om. Jag köpte den för 100 spänn på Tradera för... Och då fick jag ju med lite såna här roliga... Det var ju med den. Och även något sån här instruktion, assembly instruction för N64-tornet. Men ska vi bara försöka... Jag bara tar grejer här, Emelie. Han kom ju sen igen när vi hade hämtat hem alla grejer. Så hade han ju med sig den här tvn. Det är ju den första, sa han, var Ja, för det var ett samarbete där med Philips och Nintendo. Och kolla den här skylten! Det var den skylten jag nästan också gjorde. Perfekta kombinationen. Och då står det ju det här Philips 15AA3332. Och det är ju just och det är ju just den tvn. Så att, jag har nästan kvar, jag har kvar det här klistermärket där också. 15-tums tv, Nintendo förråd. Den får liksom stå kvar skylten ovanpå. Ja, den är så... Ja, den här skylten kommer att vara på bordet där borta. Så snygg! Så cool. Så det var tvn. Vi ställer den lite. Med dosa också, inte att glömma. Någon random GameCube-väska här då. Inte sett innan faktiskt, men snygg är den. Men det var ju lite där när GameCube släpptes, slår de ju ner företaget precis, precis. innan va? Ja, det var så att det är ju främst mycket här, Nintendo 64 är det ju. Ja, den här lådan då, Emelie, får vi också kolla med Ingmar. Den här är ju så... Den här har du och jag suttit och kollat lite i snabbt här. Dreglat i. Nu ska vi se, vart hade vi? Jag bara tar... Här har vi... vi kan ta fram den här. Skissblock
för Nintendo-butiksreklamen. Det är handritat här om jag fattar det rätt. De som alltså ritat hur de tänkte att de här demo... Ja, det är sån här genomskinlig skydds emellan. Så det här är originalskisserna då. Det är ju så coolt. Ja, det är helt ofattbart. Och det fanns här 100 meter från oss i Lillån. Det är galet. Den där vill jag ju så gärna ha. Jag var ju ute för ett tag sedan på försäljning. Jag tror det var Gillestugan Niklas som köpte. Jag hade chansen men jag tog den inte. Man kommer säkert mer chanser i livet. Nu har du ju skisserna istället. Ja, men här har vi massa mer, ska se. Ja, men vi är även på såna här, vad säger man? Som tavlor liksom. Tavlor. Tjocka, så här om vi ser från sidan. Så jag kommer mer här. Lite Sådär. tjockare papper. Känns också originalskisser faktiskt. Men det var någon som var jättesnygg här i färg. Ja, på det där tornet tänker du Ja, eller? här har vi mer sånt här. Ja, men mer såna här saker. Den där är ju cool också, mini-Carl-grejen. Det har inte med Nintendo att göra. Vi ska se. Ja, det var mini-Call, det kommer man ihåg innan mobiltelefonerna kom. Sen mini-Call reklamaffisch. Nice. Ja, men det var ja, men vi kan kolla på den med Ingmar annars. Men det är vilka jag menar, Emily. Ja, den där jättesnygga. Här har någon tydlig prototyp av det här reklamhäftet som Ja, inte ens just är det. ihopvikna. Ja, det här var ju coolt. Det här var väl typ också lite så här de hade inför Nintendo on Tour, tror jag. Här ska vi se. Ja, det här känner säkert många igen. Lite första skisserna för de här då, när de åkte runt och tävlade och sådär. Ja, men det var någon i färg här. Här var det. Jag hittade en pris. Den är så snygg tycker jag. Jag gillar det här, bara det här är ju snyggt att sätta upp som en tavla. Ja, men den här lådan får vi ta väl hand om. Den är ju så fin. Ställer den här lite. Oj, ta hand om jag. Ta hand om. Det här är ju ganska kul. Ja, den Nintendo Gameboy-skylten ni har där. Det är ju en Henriks-skylt. Ja, och nu- den hänger ju även där. Nu är den här Och oöppnad nu då. ligger den ju även snart här. Det ligger en helt ny i den här lådan då. Så här är fabrikslåda fattar jag mer eller mindre som. Vad står det? Bergsala Nin. Så det är en sån skylt. Och den, ja vi har ju den där också. Vi har ju två Det står ju sådana. något på sidan där också. Andra sidan. Där var det något. Där. Nintendo ljuslåda original. Sista. Oj, sista. Ja, Gameboy-låda. Kanske därför den är sparad då. Men man kunde ju ha dels ha Gameboy. Man kunde ju även ha Nintendo 64. Nintendo Men den. det där är ju inte riktigt rätt färg. Nej, för den är väl vit på de vanligaste. Ja, läs på baksidan. Jag tror han Men har kollar vi här. dokumenterat det. Detta exemplar är det enda som blev tryckt med gul Nintendo-logga av misstag. Vad står det? Örebro Expo typ i, vad står det? Januari 97. Januari 97. Ingmar Ingmar Dahlström, Dahlström, VD. Så har vi en unik gul här då. Jajamän. Så den får man väl sätta i någon av de här skyltarna vi har. Den är cool. Lägger den där. Det här kommer ta ett tag inser jag nu, men vi kör bara. Här Emily var ju också något som jag tyckte var så coolt. Du köpte ju någon tavla av Allas. Ja, ska jag hämta den till att börja med? Hämta den till att börja med. Vi har ju alltid undrat vart Hade jag den... varit smart hade jag följt med kniven, men jag hämtar den. Vi har ju alltid undrat vart den är ifrån. Värsta hinderbanan. Den här köpte jag på Retromania i Örebro av Alas för massa år sedan. 400 spänn tror jag gav för den. Alltid. Det är någon form av officiell reklamgrej sa Men ändå Alas. ser den ju lite så här... Den ser lite hemmagjord Ja, ut. men den är påklistrad här liksom. Men men det är någonting. Den Och har så- alltid haft något speciellt tycker Ja. jag. Och då såg vi när vi var hemma hos... Där, nu ska vi se. Att han hade mer sådana. Just det, vi hittade ju sådana. Ja, det ska vi kolla i den coola lådan här. Det fanns en massa bilder på mer sådana om du kommer ihåg det. Jag kommer inte ihåg. Ja, det står här. Nintendo, Starving och Looney Tunes står det. Så här har vi då. Åh, den är assnygg ju. Starving gjorde de då. Ställ den här Och lite det är ju mer. samma det här rutiga pappret där Ja. bak liksom. Och... Oj. Oj, hjälp. Det var... Vänta, vad konstigt. Någonting med Aha. den, men den sitter... Man kanske kan på något sätt vända på den. Den var inte lika Ja, snygg som de andra. Den är lite Nej. dåligt upplöst också. Ja, just det. Men i alla fall. Den var ju skitsnygg. Starving. Ja. Den där kanske... vi gör så här. Så. Ja, Märkes Allehanda från 2025. Det är ganska nytt. Det var april 2025. Så vi lägger det där. Det här är bland den coolare lådan. Ska vi ta den lite snart. Jag försöker lugna ner mig lite här. Här då, Emily. De som känner mig vet ju att jag älskar det här. Jag har alltid velat ha den här skylten.
Titta. Vad snygg den är. Mm. Galet snygg. Och den är ju så oanvänd. För se den här plasten på baksidan som är kvar. Ja. Den här satt upp. Vi visade ju en bild på ett torn förut som jag sa Quartex har. Det här röda. Där sitter ju den här som en sidopanel om man säger så. Så det är en del av en egentligen monter. Men den är väldigt snygg som den är. Jag vet han. Hemliga TV-spelsklubben har väl haft en sån här. Och flashat lite för mig några gånger på mässorna. Men nu fick vi en på ett annat sätt. Den är snygg. Och det är mer här. Jag har ju alltid velat ha mer grejer med med bergserien. Och här har vi då en väldigt bra startbit i alla fall. Ska vi se om vi kan flytta. Det är 2 bitar här. Det som. Här är ju en bit. Är det hyllplan kanske? Eller ja. De som är duktiga på bergserien får väl komma. Jag vill säga, vi har ju våran karta här. Vi kan kolla på den. Den här sidan. Där har vi den. Ja, den är ju fancy alltså. Jag tror det här var också ett av dem. Vi får kolla med att det här var en av de första. De gjorde ordningen. Något sånt här för mig. Vad står det på då? Det står där. På berg första X. Ja, det står det ju med. Plus. Vad står det där? Berg plus. första X. Plus, vad står det där? Supernin första X. Det kanske lägger något mer där i. Ja men du, det kanske är den då? Ja, det är ju Då är super. den- Ja, då kanske det är i första X också då. Vi ställer den här. Men det här får vi, det här är lite historia. Det här Ja, precis. pappret- Du kan ju inte slänga, du kan inte får vi- vaska pappret Vi liksom. lägger det där så länge. Vi har mer här, vi kör på. Det här är ju cool alltså. Det här är livsfarligt. Det kommer det tejp. Här är det. Den här har faktiskt inte jag öppnat. Jag tänkte vi skulle göra den nu. Oj. Rulle 17. De som vet vad det här är känner säkert igen den. Nu har vi nog ingen... I Svarta berg-serien finns det även en ram till affischer. Fanns det någon bild på den här? Och det har vi berättat förut. Jag tror inte det fanns någon bild här va? Nej. Vi har ju haft massa sådana ramar som vi skänkte bort för Precis. det är typ 15 år sedan. Jag vill ju så gärna ha tillbaka den, men ja, det får ju komma tillbaka på något sätt. Det här är alltså den affischen. Jag vet inte om det är en eller flera, det märker vi. Här får jag vara försiktig Det är med. ju alltså en ljuslåda. Vad står det? I saved the princess, står det. Ja, för den ska ju vara här då, svårt att se nu kanske. Men det är att det lyser, Ja, så då det lyser lyser ju igenom. det ju upp. Den är Men var det någon mer där i? Jag Eller ser, det var är det... någonting mer här. Eller så är det bara Ja, det kanske var skyddsmaterial. i skyddsmaterial. Eller? Nej! Det är slut. Nej! Mycket skyddsmaterial där. Vad har vi här då? Några hus. Husritningar. Husritningar också. Det kan Ingvar få tillbaka om man vill. Nej, det var nog bara skydd till den där då. Men den får också lägga tillbaka snyggt sen. Men den är ju så fin nämligen. Måste jag skaffa en sån lysram får man jaga efter det. Cool rulle tycker jag. Här då Emily. Nu har vi inte kollat på det här så noga själva. Vi tänkte vi ska göra det med Ingvar det här. Vad säger man? Molds? Första moldsen till de här Själva skyltarna. gjut liksom. Ja. Ja. Orange är min favorit. Så nu kan vi Du ser, här har han failat. Ja, ska vi trycka upp egna Kan vi trycka nya? upp egna David? Och det här är ju ganska coolt. Det har jag inte ens tänkt på. Det här är hela den svarta. Här var en till. Det är 2 till. Ja, en blå. Det är väl alla färger då, som den kom i antagligen. Har väl testat hur färgerna sätter sig. Det här är... Ja, jag vet inte vad jag ska... vi tar fram det. Det här är hela... Ja, det är kuben eller det Ja, här. vi ska se. Till 64. Montern. Ja, titta. Det är en sån här i Satis N64 då. Vi får städa här sen. Sådär. Och rump. Kan man ju sätta på ditt huvud så kan du bli ett eget objekt Ja. här i Daycave. Perfekt. Perfekt. Tyvärr har jag ingen N64 monter då. Kommer nog inte skaffa dem heller. Men behöver man en extra sån där så är det en klockren. Vi ser, vi lägger det här. Nu blir det fullt hus här känner jag. För grejen var, vi hade ju mer såna. Vart har vi den? Jo, den står här. Du får ju ta det snygga skinnpajsan här då. Ja, här har vi en N64 då. Det tar vi sen då. Jättefint Ja. skick med fina kontroller. Sparsamt använt känns det som. De här var ju med också. Bunta N64 klistermärken. Och här var lite anspelat till den här. Här är mer såna här. Jag fattar väl också som att det här plexi-bubblan. Försiktigt. Försiktigt. Ja, vi ska vara försiktiga. Det är flera. Det är alltså plexibubblan. Ja.
För är det någon del som är svår att återställa om man har en N64-monter, så är det just den här plexibubblan. Så här har vi en, två, jag tror det var 3 stycken här i alla fall. Ascoolt. Lägger tillbaks det så. Ja, man kan tro att vi inte har mycket kvar, men vi har faktiskt en del kvar. Sen är det ju den här, Emily. Och den visar ju Ingmar. Han fick ju den av Bergsala, va? Ja, det ska vara en väldigt begränsad upplaga, förstår jag så. Ja, Man får det är berätta alltså lite mer när han kommer. N64. Fått av, jag tror de fick ett gäng till Bergsala eller någonting. Storlek large, N64-logga där. Nintendo-logga där. Så han sa att han har ju använt den här Ingmar back in the day. Men väldigt sparsamt också. Och på den tiden var det inte så vanligt med Nintendo-kläder. Så han fick ju många coola, folk stannade på stan och liksom, snygg jacka. Och den passar ju på mig kommer de perfekt. stanna dig på stan, David? Lite solbriller till den här bara, visst. så är man ju hemma och lite MX6 shorts tänkte jag säga. Ja. Men den är så cool. Se på ryggen igen då. Med en loggan där bak. Ja, jag jobbar ju på Nintendo då. Ja, det är så cool. Mycket snygg. Det är bara MC:n som saknas. Ja. Så att, den är kan vi ha på en otrolig. mässa eller någonting. Den är otrolig. Får Får vara en kall mässa i så fall. Ja, precis. Ja, precis. Annars blir man ju varm. Kukt. Oj, vi lägger den. Den är snygg. Så, snygg. Vi har 2 grymma lådor vi ska kolla på. Plus den här. Här har vi då Ja, får vi se vad som står på den här då. paket sista bergsinredningen NES. Whoopie Daisy. Och här har vi då en del av den här montern. Ja, med snygga Nintendo. Så det är ju en sån här likadan bit ska ju stå där. Sen har du en glasskiva och liksom hyllor. Det var lite som Sebastian sa under vår uppesittarkväll. Att han skrev Bergsala. Ja, just det. Att det är Bergserien. Serien och Bergsala. Ja, kanske var så. Vi får höra med Fint om Ingmar. man ska hålla ett tal så här. Tar man ett perfekt podium. Just det. Jag vet inte hur vi ska Displaya den. Den är krispig den här. Ja, den där, alltså tro mig. Är Den är helt riktigt snajsig alltså. snajsig. Den får ju hitta någon plats här i. Frågan är vart jag ska ha den här bergserien, men där får vi. Men det där är en snygg sådär hörnpelare. Mm. Den får vi placera någonstans. Mm. Ja, den är så läcker. Och Nintendo-loggan där också. Gud, du är helt... Ja, vi tar en brytning här. Stranded. Ja, är ni redo för mer? Vi har 2 lådor kvar. Vi tar den här och flyttar. Vi kan gå till bordet här borta. Ja. Vi gör så här. Okej, är du med nu, Emily? Eller vi kan göra så här. Ja. Vi satt och gick igenom den här lådan, du och jag, för någon kväll sedan. Vi kan klippa till när vi gjorde det. Ja, just det. Så får ni se hur det såg ut. Just det. Ja, vi fick ju då gå igenom den här lådan och plocka ut allting kopplat Nintendo, hemelektronik och allt möjligt. Jag är tagen. Det är så kul det här, Emily. Vi hittar massa spännande här. Vi får väl sammanställa det här lite snyggare sen. Men du såg en så jävla cool grej här så jag får gåshud. Det är VHS-band. Alltså kolla, vi tar bort dina händer. Ska vi se om alla kan se vad det står. Kolla här. Nintendo Tour. on fucking tour. Ska vi se. Nintendo Tour 21/4 i Stockholm. Vad står det? Flagget Mosås december 93. Ja, det är bara att hämta VHS. jag Det är bara att hämta alltså. VHS. Ja, kolla gåshuden. Åh jäklar, Nintendo on tour. De gjorde ju det i Sverige då. Alltså vi får kolla igen här då. Kolla här, Emily. När vi gick igenom den här lådan så låg ju det här bandet. Kolla. Nintendo Tour 21/4, 21 april. Tidigt 90-tal. Plus lagret då. Plus deras lager. Och vi kollar lite snabbt på den här. Och det är alltså någon... Bergsala gjorde någon, fattar jag som... reklam. De bjöd in återförsäljare och visade de här ställen och hyllorna. Det var en Mario-tävling där folk hade klätt ut sig till Mario. Ja, det var mycket coolt. Aldrig jag har sett. Jag tvivlar på att någon annan har sett material från det här. Martin Lindell borde ju gilla de här grejerna. Jättecoolt. Vi måste gå igenom det här i lugn. Kanske en egen video i sig, det här videobandet. Får det bli. Och vi kollar även, han visar ju lagret då. Och då ligger det ju, går han runt på stellaget på Henriks Expo. Fullt med sån här Nintendo-reklam. Bara ligger på pallar i ett stellage. Ja, det är helt... Det här var ju så coolt. Jag som älskar VHS också så är det ju Nintendo Tour. Jag fick ju, håller på att sätta, vet du? Kaffe i halsen. Kaffe i halsen när jag såg den här. Jättecool. Och på tal om Bergsala såg jag även den här. De sålde även PC-spelet i början, Bergsala. Bergsala Interactive. Just det såg vi ju lite snygga bilder från att de också ställde. Det här är som Bergsala Demo VHS. Såg det Pippi Långstrump där nere? Ja, de sålde det. Ska se. Eller såg jag fel? Jo, Pippi Långstrump. Pippi Långstrump, där ja. Annars är det liksom, det sitter ingenting på... Fatta om den hade legat så här. Då hade man ju lätt Nej, inte kunnat... veta vad det var för någonting.
Den här är ju jag har ju, men jag har ju den, Jungle Fever, du såg det? Den är också Bergsala. Den var cool. Det var jättelätt att se här. Den här lite från Henrik som företag. Lite så här presentation av det. Också ganska kul att se. Också en del av historien. Sen ska vi inte gå in för djupt på det här nu då. Men här är ju massor med bilder. Här har vi så här från butiker. Coola bilder. Vi har reklam. Vi hade väl fotoalbum här också. Jag kommer inte ihåg vad det här var. Det är från olika mässor. Vi ser det, de har varit på E3-mässan och allt möjligt. Kolla den Kirby. Det är mycket sånt här finns ju inte dokumenterat liksom. Ja, det är så coola grejer. Så att det är liksom, det är väldigt mycket kan vi väl säga, Emily. Det här var ju cool också. Det var någon sån här, Sony PlayStation 1 Mental Wealth. ECTS 99 demodisk. Här var mer kort. Jag får med en som var på Space World. Ja, men här har ni också så här. Det är ju väldigt tidiga demonstrationer det här. Så det är liksom, ja det ser ju. Miracle är ju pianot liksom. Så det här måste vara väldigt länge sedan. Sent 80-tal kanske till. Vi ser demonstrationen här med NES. Speglar så mycket eller får du? Ja, men det går bra. Ja, det är Dragon's Lair. Nintendo-skylten hade varit ganska fet att ha. Mega Man 3. Det är lätt att ta reda på när Mega Man 3 var på gång då. Capcom USA står det med det. Ja, det är ascoola grejer. Kolla här. Det är de Nintendo, nästan väldigt likt Berg-serien där i alla fall. Så det var inte så många som tänkte på att fota sånt här back in the day. Det här är säkert någon högt uppsatt på Nintendo för jag. Det kan vara vilket företag som helst. Men det känns Nintendo på något sätt fördomsfullt. Ja. Och det var en. Och då kan jag säga att vi har. Det här är inte allt. Men det är så mycket bilder. Här är också så här Nintendo-skyltar. Ja, som sagt, vi får nog ge mer videos av det här, Emily. Här, undrar om någon känner den där personen. Det är ju på svenska. Man ser ju Emil där och Ronja Röverdotter. En butik. Kolla vad coolt. Nej, det är hockeybilder där. Ja. Också en Philips CDI demoställ. Ja, det finns väldigt mycket. Här är från någon butik, va? Vi ser. Jag har för mig vi hittade bilder från, vad heter den? Stor och liten i Göteborg var det väl? Vi hittade massa bilder från. Ja, så vi fick ju gå igenom allt bildmaterial och plocka ut alla. Där Game Boy Color. Jo, det var ett Pokémon-bild vi hittade, kommer du ihåg den? Från typ 99 med massa Pokémon-grejer från de mässa. Ja, det var ganska mycket coola bilder vi hittade. Ja, men jag tror vi får göra en enskild video. Där vi kollar på foton. Där vi kollar på alla foton. Så får Ingmar berätta lite. Ja, också. precis. Vi får duka fram med lite här till Ingmar kommer. Det här är några Atari-bås också från de mässa då. Och sagt, när vi pratade med honom så kom han ju ihåg otroligt mycket. Här fick vi med mer såna här då. Den hyr Super Mario Bros 3-skylten där. Ja, för den här är ju inte samma som den jag har. Nej, om du öppnar upp den där. För det här är ju för uthyrning. Så det är för Japan-spelen, va? Eller hur? Där, för Japan-pelare. Nu var det bara det här i då. Just det. Alltså fattar det här att komma till hyrbutiken. Hade inte Alex Kidd den där skylten? Eller när vi var hemma hos honom? Ja, men här har vi lite där. Ja, just det. Man kan sätta upp dem så också. Aha. Ja, det är så coolt. Så vi har ju knappt hunnit gått igenom det här, du och jag. Nej. Det är färskt det här. Så, jag lägger tillbaka det här. Men det här VHS-bandet var ju bland det coolare tycker jag. Sen var det ju det här. Fick vi också sitta och leta och pilla och hitta. Det här var ju redan skattjakten för oss. Ja, det är såna här Bergsala-papper. Och en Turtles klistermärke. De är så snygga. Lite Henriks Expo-reklamprylar. Men de här. Vet du vad det här är? Ja, det vet jag nu för att jag har sagt det till dig. Det är en cigarrsnoppare, säger man så. Så du knippar av din cigarr när du var färdig. Så när de har fått på mässor. Troligtvis när N64 var på gång. Men också ihop med... Ja, tändare. Det Nintendo, vet du det? Nej, inte tändare utan vad heter det? Ja, vet du det? Tändstickor. Det känns som Nintendo var för rökning här nästan. Tändare hade de här också. Hade vi det? Ja, där. Ja, just det. Ja, den var ju asnygg. Den är... Hur gör man då? Bak med den där, va? Jag tror inte det var någon gas i den. Nu sprängs hela det. Det kanske man inte ska prova ens. Men den var ju cool. Sen var det här är en resetknapp till en N64 Demo-montern. En Nintendo miniräknare. Här tog de fram som hållare till spel och sånt då för demonstrationssyfte. Lite innan. 3D-skrivare och så. Precis. Den här är ju så rolig. Det är en Bergsala-reklam, har jag för mig. Ja, det här är på svenska.
för kommande Game Boy Color-spel. Sen är det ju massa härliga pins här. Ja, sen var det ju väldigt mycket pins. Det här var ju bland de coolare tycker jag. Vad står det? Nintendo 2001. Med GBA och GameCube på gång där. Det måste också vara från de mest. Den här hade jag aldrig sett förut. Jag vet inte om Carl hade koll på den. Banjo-Kazooie-pin. Jag fick en Zelda-pin. Det var Henix Expo-pin. N64. Det här var väl också någon... Nej, det var något annat. Var det inte någon mer pin vi hade här? Super Mario Bros. Jag för mig det var någon mer rolig pin. Var det inte den? Eller är det någon sån... Jo, det var den med Mario. Ja, nu hittar vi kanske inte den nu. Jo, här ska vi se. Jo, det var den här Perfect Dark. Den är så snygg. Ja, lite snygg. Ja, det var en på Mario också som jag hoppas är här. Där ligger den. Där ja. N64 man har inte heller sett förut. Och så lite Henriks Expo. Så, vi får nöja oss där tror jag. Tänkte att det här skulle ta några minuter, men det var ju svårt att hålla det. Ja. Du är lite svettig i pannan då. Ja, jag är så overkligt att jag fick tag på allt det här. Och att Ingmar ville sälja till oss. Och vi fick betala bra för det. Ingmar hade ju koll på att det här var grymma grejer. Men han gillade verkligen, jag fattar som att, jag upplevde i alla fall, att han gillade oss. Han kände att det här var rätt hem. Han var ju här och ja. Vi kan lägga in det som klipp. Vi gör det nu. Ja, Ingmar, du reagerar ju på den här skylten som jag har haft. Det skulle kunna vara enda exet som vi har gjort. Men jag är inte riktigt säker. Jag har för mig jag har sett den vid ett annat tillfälle att någon har försökt sälja den. Men intressant. Om du vill kan jag i lugn och ro ta ner den och se om det står något. Jag har för mig att det var skylten vi såg utan att det var någonting annat. Ja, vi kanske såg en reklamhäfte eller något. Samma liksom det här, ja vad man säger. Men om du filmar med mig kan jag försöka ta ner den. Ta bort grejerna där då. Klistermärke igen då kanske eller? Vi gör så här, vi tänder här också. Men jag vågar inte... Ta bort grejerna där så du inte tappar ner allt på... Jag tror den är ganska snäll. Titta. Det är grejer överallt. Där står... Men titta! Expo! Där är det! Det gör det! Nej, vad kul! Det är våran. Det är... Säger inte jag själv här men jag får kolla sen. Vi ser här, det är ju Det är klistermärken. så den är gjord här i Örebro? Ja. Åh jäklar! Det är Danna som har gjort det. Full circle! Full Det circle! är ingen annan Nej, som det sätter är på ingen som våran satt på det logga. där. Coolt! Wow! Du vet du David? Ja men vad coolt! Men troligtvis inte så många av den här. En, finns bara en. Åh jäklar! Ja, då ställer vi tillbaka den. Den Däremot så köpte kan- ju vi i Göteborg gjorde vi va? Eller hur David? Däremot så kan ju någon annan leverantör Ja, vi köpte den. och kopiera. Just det. Kapten Krok, kommer jag ihåg. Ja, Jag var och kollade på den, sen kom jag hem och frågade om jag fick köpa den. Och då sa de ja, jag fick åka tillbaks 2 timmar och köpa den. Så ja. Men samma sak här kommer jag på Ingmar. Jag har ett varmt lysare redan känner jag. Jag kanske borde byta ut mot LED. Ja, det kan du Det är i göra. och för sig metall här, men plasten mår kanske inte jättebra vid varm och kall. Eftersom du ska spara länge. Ja. Det är likadant om de kan ju ta stryk. Ja, här tror jag satt LED. Men byt till LED. Bara inte börja flimra. Men du vet ingenting om den här förresten? Jo men då, det är Expo här också! Nej, Det är det det? Ja, kolla. Sitter det ett Kom, kom. Expo-klistermärke här också? Ja, titta! Där är det! Men Du den där är har jag överallt faktiskt... Ingmar! Den där har jag faktiskt alltid tänkt att jag tycker inte den är så jättesnygg. Nej, det sålde inte någon av dem. Jag får nästan så här badrumsskåps... För det sitter ett cirkulärt lysrör i den, men jag har aldrig den tänd faktiskt. Och jag slängde en hel låda med sådana rör. Nu flyttar. Vad kul, men Expo, vad hade vi mer som? Hade vi något mer som? Ja, den där. Ja, den är Ja, den Gameboy. ja, precis. Det Det står ju en här nere också. Du hade en liten Avdelning. Expo-avdelning. Omedveten Expo. Utan att veta det. Ja, vad coolt. Ja, så han såg ju då de här skyltarna. Det är från Henrik Expo. De har ju liksom assemblat dem typ här i Örebro. Ja. Nintendo 64 där i plåt. Gameboy-skylten och den Nintendo 64-skylten där. Och det är så kul att alla hänger i samma hörn. Helt Ja. omedvetet här i Dave Cave. Så jag ser så sjukt mycket fram emot. Det vi ska göra är ju nästan likt det vi har gjort nu, fast mer strukturerat. Att vi dukar upp här till Ingmar kommer. Och så får han berätta mycket historia, kontext och intressanta grejer om alla objekt. Så vi får en helhetsuppfattning. Ja, men det är ju så. Det här är ju inte bara objekt utan allting har ju verkligen en historia som är så... Ja, det vill vi verkligen dokumentera också för eftervärlden. Och dela med oss till er, Yes. såklart. Ja, det var det för nu. Gillar ni videon så ge gärna en tumme upp så ser vi till att pumpa ut många delar ihop med Ingmar framöver här. Det blir ett härligt 2026. Bra start på 2026 och stort alla som var med i livestream måste vi säga. Ja, Uppe sitta tack så kvällen. Det var mycket. så Tack. kul. Otroligt. Ja, kommentera gärna, ge gärna en tumme upp. Måste fram emot Ingmar
in the Dave Cave Hype. Yes. Vi säger så. Yes. Peace out. Peace.